Den första industriella revolutionen förknippas med bolmande skorstenar. 250 år senare så anar vi en grön industrirevolution som kombinerar tillväxt och hållbarhet. Men vad krävs för att det ska bli verkstad och inte bara snack av detta? En nyckelroll spelar förstås finanssektorn. Och om det ska jag tala med finans- och hållbarhetsexperten Sasja Beslik. Välkommen hit. Tack så mycket. Det talas ofta om en finansialisering av ekonomin. Att vi rör oss från tillverkning till mer av finansiella tjänster. Vad innebär det ur ett hållbarhetsperspektiv? Ja, om du tänker att den finansiella sektorn är en global verktygslåda och den är ju egentligen kanske den sektor som är mest global av alla. Därför att pengarna rör sig och kapital rör sig över gränserna utan några större problem och investeras över hela världen. Och finanssektorns betydelse i den här omställningen som vi pratar om när det gäller hållbarhet är otroligt viktig. Därför att får vi finanssektorn att omallokera kapital mot det hållbara och undvika det som man anser är inte längre hållbart, alltså den bruna delen av ekonomin, så skapar vi förändring mycket, mycket snabbare än det vi har sett hittills. Mm. Och hållbarhet har ju många dimensioner, varav en del också i konflikt med varandra, kan man säga. Vilken sån här dimension uppfattar du som viktigast där finansindustrin kan göra skillnad? Alltså finanssektorn har ju, som jag sa tidigare, en väldigt viktig roll. Samtidigt är finanssektorn också en av de sektorer i samhället idag i ekonomi som drivs väldigt mycket av kortsiktiga vinster och har en inbyggd mekanism i sig som kanske går stick i stäv mot det man vill åstadkomma när det gäller hållbarhet, de långsiktiga strukturella förändringar. Och där har man ju fortfarande inte kanske gjort tillräckligt mycket för att förändra de underliggande drivkrafterna i finanssektorn som är fortfarande på kort sikt. För att ge ett exempel så utvärderas de flesta förvaltare i världen fortfarande på ett års sikt när de ska få sina bonusar eller ersättningar och så vidare. Samtidigt så vill man ju säga till kunderna att man investerar långsiktigt. Så det finns ju en inbyggd mekanism som kanske behöver ses över och utvecklas. Och det är någonting som fortfarande inte är på plats. Men det man kan se, återigen, det är att det finns en trend i finanssektorn där hållbarhetsfrågor har ju blivit viktiga, inte för att man tycker att de är värderingsbaserade, rätt eller fel, utan att man anser att det finns väldigt mycket pengar att tjäna på att göra rätt investeringar och väldigt mycket pengar att förlora om man inte gör det. Som till exempel i oljeindustrin idag, eller i kol, i gruvsektorn, där kol har ju naturligtvis blivit en sån stor, det man kallar för strandad tillgång, som inte är värd lika mycket som det var innan. Så att det är ju, just nu har vi en väldigt positiv trend. Finanssektorn rör sig åt rätt håll. Kanske inte tillräckligt snabbt. Kanske inte fortfarande med den stora mängden pengar som vi behöver. Men trenden är positiv och det är kanske viktigt att nämna. En del av den här kortsiktigheten som du nämner uppfattar ju en del i att vi har ett skifte lite grann från investeringar i det man kallade värdeföretag, Warren Buffett, alltså stabila utdelningsaktier och så, till tillväxtföretag. Att det måste hända mycket, det är mycket förväntningar och så. Finns det någon hållbarhetsaspekt i det skiftet? Jo, men det är klart att vi lever ju i ett skifte. Just nu, de här närmsta 10-15 åren, så kommer ju stora industrier, alltså återigen, de stora industriella förändringarna sker. Vi rör oss mot artificiell intelligens, vi rör oss mot robotics, vi rör oss mot alltså ny teknik när det gäller hur vi ska köra bilar, hur vi ska utveckla energitillgångar och så vidare. Så att det är klart att investerarna rör sig också. Och det följer precis den strömmen. Vi rör oss från det traditionella värdebaserade bolag mot det som är tillväxt, det nya, det som kommer att skalas upp. Och alla investerare letar efter skala. För att vill man ju investera i någonting som är nytt så vill man ju också någonstans tro att det här kommer bli skalbart och globalt. Och därmed så också kan man tjäna väldigt mycket pengar på det. Och när du pratar om hållbarhet så är hållbarhet förknippad med det här. Därför att man ser också att framförallt på energisidan så behöver vi enormt stora förändringar och jättemycket investeringar i en sektor som ska då i framtiden vara mindre fossilberoende än den vi har idag.
Så att du har ju väldigt stora möjligheter i just de här sektorerna att tjäna väldigt, väldigt mycket pengar om man gör rätt investeringar idag. Och de här amerikanska techjättarna har ju dragit till sig mycket kapital, rusat på börsen, till och med mer än under IT-bubblan. Och för att försvara de där värderingarna så måste de ju ha då ganska finurliga och aggressiva algoritmer många gånger, som nu mer och mer får skulden också för den här politiska polariseringen och fake news och så vidare. Finns det någon sån liksom nästan politisk hållbarhetsdimension i deras affärsmodell? Det är klart att det finns, givet att många företag av det slaget eller den storleken de är globala och har en enormt stor påverkan på den politiska utvecklingen. De kan ju till och med styra hur val i vissa länder, alltså utfallet av val och den typ av liksom politiska konsekvenser som de kan skapa. Så det är självklart att den typ av bolag har en politisk liksom påverkan och att det finns ett intresse från länderna där de finns, som till exempel i USA eller i Kina för den delen, att främja den här typen av investeringar och skapa förutsättningar för dem för de ska växa. Samtidigt skulle jag vilja säga utifrån ett hållbarhetsperspektiv så är många av de här bolagen ganska övervärderade. Därför att man flockas ju kring det nya och man flockas och försöker hitta förklaringar till på vilket sätt är de hållbara och vad de bidrar med. Vilket gör att många investerar i dem, och i och med att det kanske underlaget inte är alltid där så blir de övervärderade. Och det finns ju en risk i det, man måste vara försiktig med det. Det är lite IT-bubblan 2.0 varning på det då? Ja, lite skulle jag vilja säga. Och tittar man på börsutvecklingen nu så kan man ju faktiskt undra lite grann om det är så att vi har en marknad som går på steroider. För att tittar man på realekonomi, alltså den primära marknaden, så finns det egentligen väldigt lite korrelation med det som händer på börsen. Vilket naturligtvis signalerar att det är någonting som inte är som det ska. Mm. Du skrev en bok för några år sedan, Guld och gröna skogar, där du visar ganska övertygande vilken betydelse man kan ha då som enskild konsument, investerare och så. Har folk tagit till sig det budskapet och liksom anpassat sitt beteende så att man sätter press för att få hållbarhet, eller? Jag upplever att folk har ju fortfarande befinner sig rätt mycket på en resa. Vi har ju varit liksom i den här världen med att man ska ta miljöansvar och man ska vara ansvarstagande i relation till hur man äter eller vilken transport man väljer, vilken energitillgång. Men man har kanske inte tänkt så mycket på just det här med investeringar och sparande och pensionspengarna. Och när man förstår, när det klickar, att folk förstår att de kan faktiskt påverka kanske i mycket större utsträckning genom att investera smartare globalt. Alltså för att när du investerar på marknaden så får du en biljett till det globala spelet liksom, som skiljer sig ganska mycket från att återvinna på en lokalstation i Stockholm eller i Helsingborg eller någon annanstans. Och det när folk förstår att den här mekanismen kan faktiskt fungera, då börjar de också förstå att ja, men investerar jag på rätt sätt så kan jag faktiskt både tjäna pengar och påverka. Så att vi har en trend där, men jag tror att det är fortfarande många, och det går ju lite grann igen i Sverige generellt, att man kanske inte bryr sig särskilt mycket om sitt pensionssparande. Man förstår inte hur det funkar och därmed också förstår inte vilken makt man har. Och boken var ju ett försök att visa lite grann vad man skulle kunna göra. Och hur ska man tänka då som vanlig knegare? Vad är liksom det absolut viktigaste man kan göra? Är det pensionssparandet eller är det konsumtionen eller andra investeringar? Alltså, frågar du mig? Jag är naturligtvis ganska bias på det sättet att jag tycker att finanssektorn kan ju jobba som verktygslåda, så kan vi ju använda verktygslådan för att bygga stridsvagnar eller sjukhus. Det är vi som väljer. Och jag tror att använder man finanssektorns verktygslåda på rätt sätt i och med att den är global, så upplever jag att man kan åstadkomma mycket snabbare och större förändringar på marknader som du vanligtvis kanske inte ens... Du har ju hört om vad som händer i Kina eller i USA. Men vill man påverka vad som händer där i de företag, så kan man genom aktieägande faktiskt verkligen göra det genom sparande. Så att jag tycker att den delen är naturligtvis viktig. Sen ska man ju inte glömma att de symboliska sakerna som vi gör i vår vardag spelar naturligtvis roll för våra barn och för oss själva där vi själva bor. Och det ska man ju inte glömma bort. Nej. Och när det gäller stora aktörer då, till exempel på pensionsmarknaden som AP-fonderna, gör de tillräckligt mycket? Är de tillräckligt
på tå för att ställa om till hållbara investeringar. AP-fonderna i Sverige har legat i framkant när det gäller vissa etiska frågor för många år sedan. Och det tycker jag är liksom rätt att säga. Och de har varit väldigt duktiga på att driva vissa frågor. Men nu har ju spelplanen förändrats lite grann. Och jag tror att den utmaningen de har, det är att ställa om det stora pensionskapitalet de har mot mer hållbart, alltså mindre klimatintensivt. Och det är en process givet att det är så mycket pengar. Jag tror att de har gjort en del jobb, men de är inte där. Och där skulle man kunna göra mycket, mycket mer. Och jag upplever att politikerna, oavsett vilken färg de kommer ifrån, någonstans börjar förstå att vi kan inte å ena sidan, till exempel som idag, ha en budget på 10 miljarder som ska främja nystart när det gäller miljö. Frågor i Sverige, samtidigt som AP-fonderna kanske gemensamt har investeringar över 16 miljarder i verksamheter som inte är klimatsmarta. Så att man måste ju förstå att vi kan inte ge med ena handen och sen fortsätta investera oss i andra handen. SAS är ett typexempel. Mm. Folk någonstans känner att man ska kanske inte flyga för att det inte är bra för miljön. Samtidigt äger ju svenska staten och vi som skattebetalare indirekt aktier i SAS. Så att det är ju det här som man måste förstå, hur de här sakerna hänger ihop. För att också kanske lite grann fundera, vad är det mest effektiva vi kan göra? Så att det är ju effekten jag är någonstans ute efter. Mm. Hur kan vi effektivt bidra till att göra den här omställningen snabbare? Och där är där är pengarna en ganska stor del. Mm. Och hur skiljer sig den här viljan internationellt, undrar jag. Du har ju gått från att jobba på Nordea till att jobba för en schweizisk bank som har brasilianska ägare, tror jag. Så du borde ha lite överblick över intresset för de här frågorna i finansbranschen. Jag har jobbat med det här i över 20 år och jobbat i Norden och internationellt, men nu bor jag inte längre här. Och det som jag kan se, det är skillnaden på kontinenten, är ju naturligtvis att man ser ju det här inte längre som en värderingsfråga, rätt eller fel fråga, utan snarare som en kommersiell fråga, att vi måste vara med på det här tåget därför att hela världen ställer om. Så man är ute efter att tjäna pengar och man är ute efter att också se till att den här omställningen blir snabbare. Frankrike är ett exempel av ett land som har stiftat både lagar och är extremt hårda på att kapitalet, pensionskapitalet, ska förvaltas enligt Parisavtalet. Schweiziska institutionella kunder är väldigt tuffa också på att allt de egentligen får i termer av förvaltning ska förvaltas i enlighet med Parisavtalets liksom riktlinjer, kopplat till hur många grader vi kan liksom uppnå för 2050. Så att på det sättet så upplever jag att mindre värderingsstyrt, mindre rätt och fel, mer kommersiellt, och det här är en affärsmöjlighet men också en affärsrisk. För det finns ju väldigt många människor som någonstans kanske måste förstå att det vi investerar idag när det gäller breda industrier och så vidare kommer kanske inte alls ge lika mycket pengar längre fram. Många finansiella aktiviteter syftar ju till att undvika skatt och insyn. Alltså Malta, Jersey, Cayman Islands är ganska populärt bland hedgefonder till exempel. Är det en hållbarhetsfråga? Självklart är det. Det är en hållbarhetsfråga, och det går ju alltså egentligen ihop med hela sociala kontraktet som företag i framförallt finansiella sektorn måste ha. Man ska ju ha klart för sig att en av de största utmaningarna den finansiella, globala finansiella sektorn har, det är att den måste återskapa samhällskontraktet med de samhällen där de verkar och visa vad är det de egentligen bidrar med. Vad får du av finansiella aktörer som utöver det som så att säga är det nödvändiga, det vill säga att du betalar avgifter för att få kapitalet förvaltat. Så att absolut, det är en fråga som kommer växa, och jag tror att det som kommer också växa är det hur finansiella sektorn bidrar till demokratiseringsprocesser, hur den bidrar till minskad polarisering. Det här är nya frågor som kommer in i näringslivet. Kommer bli allt viktigare. Världen är ännu mer polariserad idag än 10 år sedan. Så som det ser ut just nu så ser det inte som att vi kommer bli mindre polariserade. Så att jag tror att det kommer att bli ännu viktigare att visa liksom vad man bidrar med. Och till sist, om du skulle spana 10 år framåt i tiden, vilken sån här hållbarhetsfråga tror du kommer att vara liksom högst på dagordningen? Är det oundvikligen klimatförändringarna, eller?
Jag tror att klimatförändringar kommer att prägla all typ av debatt som vi har, både i finanssektor och utanför. Men jag tror att den sociala frågan kommer att dyka upp ganska snabbt egentligen i kölvattnet av coronapandemin, men också klimat som är en global pandemi som har pågått ganska länge. Jag tror att den sociala frågan, hur den påverkar miljontals människor, alltså bara ett exempel som jag läste häromdagen, det är att 500 000 människor i världen har ju egentligen slungats 30 år tillbaka i utvecklingen på grund av corona. Och jag menar, vi har ju fortfarande väldigt svårt att se konsekvenserna av pandemin i Europa idag. Vi kommer ju kunna se om 2-3 år, och jag tror att den sociala frågan kommer att bli ganska högt på agendan. Ja. Tusen tack, Sasja Beslik, för att du tog dig tid och kom hit ända från Schweiz till och med. Tack. Tack. Det låter ju onekligen som om den gröna revolutionen är på väg också i finanssektorn.